välkomna tillbaka till oss här på .se. Vi fortsätter förmiddagens program som handlar om framtidens internet, hot och möjligheter med en liten paneldiskussion med våra tidigare talare som nu har jag här framme och här hos mig. Jag har förberett en del frågor. Har ni frågor så kan ni ställa dem via chatten. Och ni som är här i publiken får skicka ut lappar ut i gången till Pernilla som kommer att samla upp dem och lämna fram dem till mig. I den här diskussionen eller i era presentationer så finns det en sak som har kommit tillbaka från det att Jan började till att Alexander avslutade. Det är frågan om demokrati och framtidens demokrati och det liksom e-samhället och så vidare. Hur kommer egentligen framtidens, alltså hur kommer det demokratiska samhället se ut om 20 år, Jan? Ja, det finns ju folk som har doktorerat på det och begått självmord på samma fråga. Så, det är en stor fråga. Och du kan komma med ett stort svar. Ja. någonstans här måste man ju inse att vi har ett konstitutionellt system som bygger ungefär på 1880-talets klasssyn och partier och så vidare. Så jag tror att vi kommer att drivas till att lösa. Vi måste ha någon form av en kurs. Jag tror man måste se på de här institutionerna vi byggt upp under 100 år att de kanske inte är anpassade. Samtidigt blir ju internet, det är ju samma människor som har terroriserat Ludvika tidning med hundbajs i parkerna. Alltså det blir ju alltid de som skriver insändare som nu har fått internet som verksamhet. Så i en demokratisk synvinkel, man pratar om Twitter och sociala medier och så här, så kan vi ju inte ur demokratisk synvinkel ge en plattform för de skrikigaste människorna. Du ser vad jag tänker. Inte det vad politiken är idag? Nej, inte. Ja, men jag försvarar inte det. Utan, jag är faktiskt, utan det jag menar är att det är väldigt svårt att vi har alltså demokratiska mål där alla ska komma till tals. Och det är svårt att lösa det med E. För E blir ju någon sorts på väg att bränna Bastiljen. En stor mobb då som rör sig online. Och där är oroligt att vi inte klarar det. Att vi får snarare få en större skillnad då. Mm. Tack. Anna. Är den på? Ja, den är på. Hör ni mig? Eller är den på? Nej, jag tror det. Nej, ja. Nej, hon har den. Det är inget tur. Om det ska höras. Jag kan stå här och tycka att svaret på den där frågan är att jag skäms som bor i ett land som Sverige där vi har all teknik och kunskap och vi inte får någonting ur händerna. När man i Afrika och i Asien kan göra betalningar över nätet, mobiler, poliser i Ghana får betalt på sina prepaid-kort. I Estland röstar de via mobiler på datorer och i Sverige så snackar vi och vi snackar och vi snackar och vi försöker komma till en lösning. Samtidigt, jag menar Anna säger, vi kör en ny utredning. Vinnova säger, ja men det här ska vi titta på och främja liksom det här. Man borde fokusera på att se till att de här myndigheterna som inte släpper sin information som det finns EU-direktiv på, fokusera på det. Samtidigt som mina ungar här på Södermalm inte har lärare som kan någonting om datorer, om telefoner. De har inte ens datorer som funkar, de har inte printrar som funkar. För mig är det liksom bara så här, se till att få någonting att hända och börja i en ände och gör någonting. Anna? Ja, jo, vi vill ju alla att det ska hända och jag har ju hållit på med det här i myndighet Sverige i 10 år. Och man tycker att det borde vara så enkelt att det skulle hända och det händer mycket. Men det jag ser är att det är en mognadsprocess. Det handlar väldigt mycket om att teknik ska vara mogen. Det handlar om att människor ska vara mogna. Det handlar om att de organisationer och strukturer man sitter i ska vara mogna. Det handlar väldigt mycket om ett moget ledarskap. Och vi kommer ju dit. Det är självklart. Men den processen behöver stöttas. Och jag håller med dig om att vi behöver tuffa genomförande till exempel av PSI-direktivet. Absolut. Men det är mer än att bara genomföra PSI-direktivet. PSI-direktivet står också för en, nu är vi snart inne på eftermiddags diskussion. Vad är det? Förklara vad det. Public Sector Information Directive, om jag inte säger rätt, är ett direktiv som kommer från EU-kommissionen och som handlar om tillgängliggörandet av data. Att offentlig sektors information dels ska öppnas, dels ska vara konkurrensneutral, det vill säga att man inte ska låsa in den till särskilda aktörer eller bara hos sig själv. Så
man kan säga att uttolkningen av PSI-direktivet blir det vi står inför idag. Vad ska offentlig sektor producera för slags tjänster baserat på sin data? Och vad ska marknaden kunna göra för slags tjänster? Och det är egentligen det som blir konsekvensen. Och tänker ni då SMHI och Lantmäteriet och Metria, då ser ni de här stora datamängderna som idag används i vissa kommersiella tjänster, men som entreprenörer till exempel inte kan komma åt. Det finns inlåsningar i systemet. En del av de inlåsningarna handlar också om de finansieringsmodeller vi har där vi har byggt upp en finansieringssystem mot SMHI och Lantmäteriet som bygger på inlåsningen av data. Därför att där ligger också kassaströmmen. Jämför man då till exempel med Spanien och Östeuropa så finns det olika modeller för hur staten finansierar eller får pengar av de här dataströmmarna. Men det här är en knäckfråga därför att vi pratar väldigt mycket om datat ska ut, vi ska producera tjänster. Men det handlar också om vilka medarbetare vi har, vilka organisationer vi har och hur mogna de är att hantera konsekvensen och den förändringen. Så jag håller med i Anna, tuffa direktiv, ja. Men vi måste också säga, jag tycker men, det där... Jag tror att Jan var faktiskt först. Ja, vi pratar nu alltså en institutionell kontext som baseras på det samhälle vi lever i. Vi riskerar när vi sitter som myndighet och så vidare att vara som riddarhuset 1911. Vi tror väldigt mycket om vår egen betydelse. Vi tror att vi har ett inflytande. Vi är hej du och bästebror med alla. Och vi tror att vi är i kontroll. Samtidigt förändrar samhället utanför. Och vi ser inte det, för vi är väldigt komfortabla där mellan ärtorna och punchen. Och jag tror att internet, speciellt öppna data, kan skapa en genomlysning av samhället som ställer upp och ner mycket på som vi har förutsatt idag. Så de aktörer vi har i samhället idag kan alltså pulveriseras. Observera en liten detalj här. När jag var liten grabb, så här liten, då var Svenska kyrkan central. Jag uppväxt i en mindre ort. Kyrkan var helt socialt central. Man gick till kyrkans skolavslutning och så vidare. På bara 40 års tid så har kyrkan marginaliserats till en begravningsplats med taskig underhållning. Samma kyrka som överlevde i 950 år. Så jag tror att man ska inte underskatta kraften i förändring. Och jag tror att öppna data kommer att skapa det ifrågasättande av samhället. Där samhället antingen kan ta det pang på och se det som ett sätt att vitalisera civilsamhälle, folkrörelser. Och sätta efterbrännkammare på det samhälle som har stagnerat lite. Framförallt folkrörelse och civilsamhälle. Eller så kan man ignorera det. Och då kommer man att undergräva sin egen legitimitet och förklara varför man existerar. Det var lite passion. Det var länge sedan ni såg det, eller hur? Tack. Anna, varsågod. Jag fortsätta med lite passion. Nej, den låter. Ja. När jag begärde ut information... Det är Max. Hon ska din. Jag vill alltid ha den micken. När jag begärde ut som företag information från Lantmäteriet så säger de så här, absolut. Och så får vi en pappershög med information. Så tjock. Stockholms stad öppnade sina data här nu i onsdags. Det går alldeles utmärkt. Jag tror att det inte alls handlar om att det är så jäkla svårt. För så svårt tror inte jag det. De kan öppna lite grann och börja testa av. Och jag menar, tittar man på e-samhället så kan man ju titta på Turkiet. Alltså det är bara för alla svenska politiker att åka ner dit och se allt man kan göra i ett e-samhälle. Jag vill bara säga, Anna. Jag håller med dig Anna, att det borde gå fortare. Jag har också suttit på den kommunala sidan och som kommunal tjänsteman vänt mig till Transportstyrelsen och sagt, kan jag få ta del av informationen i bilregistret? Och det är fortfarande inte så att det är lätt. Det kan man göra om man är ett företag. Men som kommun som har skrivit på ett papper och har rättigheter att använda den informationen när den kommer via till exempel Infotorg så är det helt okej. Men jag får inte gå direkt på de tre olika sätt som finns att anropa Transportstyrelsens datasystem och hämta den informationen, plocka in den i min e-tjänst för att skapa parkeringstillstånd i Solna stad. Det kommer att lösa sig. Men inte så att när jag sitter där att jag bara säger, men shit på en fritt, lös det. För att det är strukturer, det är människor, det är teknik, det är motstånd, det handlar om ledarskap, det handlar om tid. Vi kommer dit. Det är en icke-fråga egentligen. Vi kommer dit. Men det kommer gå lite olika. Nu hoppas jag att jag hör den här. Vad heter det? Jo, för det är en sak att vi måste låta den här datan komma ut och det kommer hända. Vi kan tycka att det ska gå snabbare. Men sen så är det också
de tjänster som folk helt oberoende av den här datan också utvecklar för att konkurrensutsätta staten. Att konkurrensutsätta det som tidigare ansågs som bara statens uppgift. Skolan där till exempel. Jag tror inte faktiskt att skolan kommer skapas av en ny skolplan. Av att en oinsatt tomte som Jan Björklund kommer på, det här är framtidens skola. Skolan kommer gå under den dagen där alla elever inser att de kan lära sig bättre på egen hand utan att sitta i lektionssalen. För att idag finns det iPad-applikationer som är bättre på att undervisa lågstadiematte än en lärare är. Och då ska en lärare sitta med 30 elever. Där de egentligen lär sig mycket bättre och har roligare medan de gör det. Om de bara fick sitta med sitt dataprogram. Så rollen som kunskapsförmedlare som är skolans traditionella så här. Ja, men här har vi de som har kunskap. Man åkte till universitetet, till biblioteket. Där fanns all kunskap. Och sen så fick man hämta den kunskapen ifrån den här platsen. När skolan inte äger kunskap längre. Då, vad är deras syfte då? Så att vi behöver ju en skola som kanske syftar på eller till att göra sådana grejer som vi inte kan göra på Wikipedia. Typ skapa gott självförtroende, intresse och nyfikenhet för att lära saker. Kunna bli bra kompisar och samarbeta i grupp. Självkänsla, filosofi, drömmar, vad det nu än är. Och facilitera processen för att använda sig av teknik för att kunna lära sig saker. För att redan idag så vet vi att lågstadiematte går att ersättas av datorer och det blir bättre kvalitet på utbildningen. Och det är bara det första av snart alla ämnen. För jag menar, så komplicerade ämnen är det inte vi har i grundskolan. Mm. Någon annan som vill utveckla om framtidens samhälle? Eller framtidens demokratiska samhälle? Anna, sista ordet. Bara en liten pandang till det som Jan inledde med. Jag är ändå inte så himla orolig. För, alltså, jag sa det till dig igår, Kristina, när vi pratade telefon. Alltså, någonstans, man blir ju förtvivlad när man ser sina ungar sitta i sandlådan. Och jag menar de fysiska, riktiga ungarna. De sitter inte i sandlådan längre. Den socialiseringsprocess som pågår när de kastar sand på varandra och smått har ihjäl varandra. Det är ju, ska vi vara lite sociologer, det är den socialiseringsprocess vi hela tiden har i samhället. Som människor i samhällsbygget. Ja, demokratin är jag övertygad om som begrepp och vad den står för i vårt samhälle kommer ändras. Jag är inte så jätteorolig. Det kommer vara svängningar. Men jag är inte så jätteorolig för det nya resultatet. Det är ju inte slutresultatet, men de nya resultaten av vad demokrati är. Utan det är en socialiseringsprocess och det kommer vara stökigt. Och det kommer vara lite sandkastning och lite pajkastning. Och man kommer bli lite orolig ibland. Men det här är någonting som vi som samhälle och som människor hela tiden slits med. Och det jag tycker är intressant med den här diskussionen är att vi är flera som sätter fokus på att ja, det är faktiskt en stor samhällsförändring. Och därvid är jag väldigt nöjd med att vi har konstaterat det och kommit så långt. Därför att har man satt ord på det, ni vet hur det är när det är jobbigt med någonting. Först när man sätter ord på de jobbiga känslorna så börjar man bli beredd och gå vidare. Så jag tänkte bara säga det, att jag är glad. Och att vi kan gå vidare. Från Twitter har vi fått frågan om... Egentligen tror jag det är utifrån Guffs prat. Om att jag heter gärna Gustav. Gustav Josefsson kan det är bara så himla tacksamt att säga Guff. För att det är så enkelt och kort och sådär. Och så heter du det på internet, vet du. Ja, ja. Gustavs prat om att datorer blir bara bättre och bättre. Eller maskiner blir bara bättre och bättre på att göra saker. Tekniken blir bara bättre och bättre. Och då kommer dels frågan från Anna Söderlind om människans roll. Finns det ett behov av oss överhuvudtaget? Eller infantologi som frågar människans plats. Vad tog den? Vilken roll blir det i framtiden om 20 år? Vilken roll har människan i förhållande till tekniken? Och jag tror att jag låter Gustav börja. Jag tror att detta är en fråga som vi behöver diskutera som samhälle. Jag är egentligen inte intresserad av att säga så här tycker jag att det är. För att jag menar, jag är i grunden ganska relativistisk. Vi skapar alla våra egna meningar och tankar. Så jag vill inte komma med rätt svar. Jag tycker det är en otroligt viktig fråga. Vad vi vet är att
vi kommer inte behöva mänskligheten till att skapa mat, till exempel. Vi kommer inte behöva mänskligheten till att bygga nya datorer. För redan idag använder man sig av ganska komplicerade datorprogram för att bygga nya datorer. Så det är inte datorer som bygger nya datorer. Så att det kan vi se. Så frågan är, varför finns vi? Det kan vara många saker. Det kan vara att ägna oss åt varandra. Det kan vara åt att meditera. Det kan vara åt att ge oss ut i yttre rymden. Men det kan också vara att dö ut. Får jag fråga? Får jag ställa en fråga där? Apropå det där samtalet som alla nu pratar om att vi borde ha. Var ska detta samtal ske? När jag läser Jans bok så fastnar jag väldigt mycket, eftersom jag jobbar med barn och ungdomar, kring hans hädelse i beskrivningen av den kommande generationen, som gärna beskrivs som den mest uppkopplade, den mest kunniga, de mesta möjligheterna. Och så säger Jan, men är det verkligen så, säger han. Kan det inte vara så att det som är den här generationens problem är att de är alla upptagna av sin egen tillvaro, sin egen bubbla. De bara bekräftas i sin egen verklighetsuppfattning som den enda sanna. Och så vidare. Var ska det här samtalet ske någonstans? Jag vet inte. Kenneth N. Waltz, som är politisk teoretiker, han säger att ingen gillar realister. Ursäkta. Ingen gillar realister, för de säger som folk vill, som det är. Och folk vill ha en mycket bättre värld. Och det blir bara problem om du är realist, säger Kenneth N. Waltz. Och det stämmer ju. Alla pratar om Android som ska ta över, men en riktig raggarträff i Leksand tar ett tag att programmera, ska ta honom från. Så att, jag menar, det ligger långt ut där. Så du menar att mänsklighetens framtid är raggarträffar? Nej, men ser lite vidare. Vi har ungefär 100 000 preferenser i kroppen som vi styr, vad vi äter, vad vi inte. Så det är ett komplext jobb att ta fram någonting som skulle kopiera, och framförallt innovativt och artificiell existens och vara adaptiva, darwinism. Stora djur dör, adaptiva djur överlever. Så att jag tror att det kommer att dröja innan man får. Däremot så kan vi ju så här förbättra vårt liv, men det är en helt annan sak. Men jag tror inte att vi är så utdöende. Spontant. Men om du säger det här det adaptiva. Hur mycket har datorer förändrat sig de senaste 10, 20, 50 åren? Och hur mycket har mänskligheten, människor både som sociala varelser, biologiskt, hur mycket har vi förändrat oss under samma tid? Så om det är de adaptiva som överlever, då är det ju knappast den biologiska människan. Om vi låter Jan tänka så vill Alexander komma in däremellan. Ja, men jag tycker att det är ju en intressant diskussion det här när man pratar om framtidens internet. För det som händer på internet är att allt mer information samlas, och vi pratar om det här som vi ska komma fram till och förstå bättre. Och allt det som vi ska förstå och komma fram till, det finns ju där på internet. Det finns ju liksom, det går ju att fånga upp och hitta den typen av information. Och då blir det som Gustav tar upp, det blir liksom ett litet skri ut i ett behov av ett fördjupat samtal. För det som vi ser händer i internetvärlden, det är att saker och ting blir snabbare, det blir kortare, det blir mer reaktioner, det blir någon typ av ytlighet. Det finns ju de som argumenterar för att människans hjärna också påverkas av den här ytligheten, så att säga. Så att det, ja, jag tycker att det är liksom en intressant observation i förhållande till framtidens internet och ett fördjupat samtal. Jan, varsågod. Ja. Du. Okej, Nick. Jo, jag vill hänga. Nu hoppar jag över Gustav här. Det kan jag göra. Jag är lite äldre, bara ignorera det. Gustav får ordet sen. Nej. Sen får Anna. Jag sparar lite tid här så vi tar de här existentialistiska sakerna på lunchen. Men jag tycker du har en väldigt bra sak att säga. Alexander här lite kort också. Och jag tror också att man, när man tittar på de här frågorna och vart det här samhället driver, att en öppenhet, om vi lyckas vara öppna för vad utvecklingen har att ge, då tror jag vi också kan kapitalisera och göra mycket gott i det. Alltså, vi måste ju vara positiva och måste tro på det vi gör. Jag menar, titta bara på patriarken Adraham, går ut i öknen i jakten på det förlovade landet. Det är ju rätt mycket tro inblandat där. Och det tror jag vi har som människor. Columbus bara seglar ut. Ah, vi kommer falla över kanten. Nej, kom igen då. Håll igen då. Och, så i vårt mänskliga sätt att vara så tror jag vi söker hela tiden lösningar. Det är lätt för mig att komma hit
och måla fan på väggen då, som Alberto Pictor då. Men i oss så söker vi lösningar. Och det tror jag också är väldigt viktigt att samhället i dess publika kontext då, försöker understödja det här samtalet. Och det var gott att höra dig tidigare. Tack. Anna? Jag tror att det är Anna Kelly som... Om du inte vill ha replik på det, Gustav. Ja. Ja, kör du. Jag kommer tillbaka. Nej, det jag tänkte så här... Jag kan låta lite kritisk att de här frågorna inte pratar sånt här. Men jag egentligen har en ganska positiv syn. Och jag tycker Jan säger det här. Vi hittar på nya saker. Ja, vi är sjukt bra på att hitta på saker. Och aldrig tidigare har vi haft såna möjligheter att hitta på vad vi vill för oss själva och för andra. Så jag tror absolut att mänskligheten har en plats. Jag tycker snarare det är fantastiskt att det här konceptet arbete som har låst in människor i en modern form av slaveri i några århundraden, före dess hade vi riktigt slaveri, är på väg bort. För vi har inte ett behov av att du måste arbeta och spendera större delen av ditt liv till någonting som du kanske egentligen inte vill göra. Bara för att vi behöver överleva. Försvinner det, så tror jag att vi har en potential att kanske bli lyckligare. Och en bättre värld. Mm. Ja, jag visste att det fanns en poäng att jag skulle vänta på det. För det var lite det jag skulle komma till. Och det är ju det jag pratade om förut. Så, ja, vi är i en förändringstid. Och det som krävs då, det är ju att kunna förhålla sig till innovation i ett så redan nu uttjatat ord. Och som betyder ganska lite. Jag skulle nog vilja säga kreativitet. Och att ha ett konstnärligt förhållningssätt till det samhälle vi skapar. För att sätta lite mer rätt perspektiv på vad vi håller på med. Och då är kreativitet ett bärande moment. Och då är samtalet. Alltså jag tänker för alla er som har läst fler än de få poäng vetenskapsfilosofi som jag har läst. Så handlar ju väldigt mycket om samhällsbygge i alla tider om vi tittar tillbaka. Om just samtalet. Om det samhälle vi har. Det samhälle vi vill ha. Och väldigt mycket om vårt konstnärliga förhållningssätt till vad det innebär att vara människa. Och då kan vi säga att det är en modern tolkning av vad innovation står för. Och att vi pratar mycket om att följden av ett informationssamhälle där vi hanterar information som en råvara är att vi riggar oss för ett innovations- och ett tjänstesamhälle. Fint så. Men samtalet tror jag vi ska sluta prata om ifall det ska ske och var, utan som kära Hans här framme brukar säga, hur? Och så går vi fort framåt. Som Anna brukar säga. För att vi kan inte stå och stampa för länge heller. Det blir liksom lite improduktivt. Jag tror vi är ganska överens om att det är en förändringstid. Vi ska framåt. Samtalet är det som sker här och nu. Och frågan är hur? Hur går vi vidare? Hur har vi ett samhälle som är försatt i beredskap? Det är det jag jobbar jättemycket med. Jag jobbar med förändringsrädda människor som ska bli förändringsberedda. Och kunna jobba med en daglig förändringsledning. Ett ständigt lärande, ett ständig utveckling. För det är vad vårt samhälle kräver av oss i det här skiftet. Och då är frågan, hur jobbar vi med oss och med vårt samhälle för att vara i den här beredskapen? Att orka, det är lite det jag sa emot dig förut, Anna, så träffar jag väldigt mycket människor i offentlig sektor. Jag känner stor ömhet. Jag tycker inte alltid att vi har organisationer och ett samtal och ett mål där vi ger människor en möjlighet att orka. Vi har inte betjänt av en massa utslitna, utbrända människor i offentlig sektor som känner sig vilsna. Vi behöver hitta de här strukturerna och hjälpa oss som samhälle och individer att gå framåt i ett nytt kreativt konstnärligt förhållningssätt till vad ett nytt samhällsbygge betyder för oss som människor. Punkt. Jag tycker att jag vill bara... Finns det någon i publiken eller någon ute som följer oss som har något tips? Jag menar, vi säger att samtalet är viktigt så att säga. Nej, men varför har vi samtalet till andra som jag har diskuterat här i pausen som tycker att det är viktigt att vi får en förståelse för de här frågorna. Och då undrar jag, liksom, okej, hur gör vi då? Finns det några tips? Finns det några idéer? Och ni sitter nu och håller på någonting. Mm. Det var ett upprop. Jag tror du bad om ordet. Så ska vi... jag tänkte vi skulle ta en till fråga, men nu öppnar Alexander en fråga här. Ja, då är det konkret. Ja, det är konkret. Och det är konkret är det värsta som finns. Måste man hantera. Ja. Det är ju det som är storheten med internet. Det är ju surrandet och möjligheterna att skapa den här dialogen.
Så det är bara att sätta igång. Men det räcker inte med att man skickar ut saker, flöden så här, utan det gäller att lyssna på vad folket säger, associera, ta in nya saker i samtalet, få till stånd en många till många kommunikation. Det är då det blir kreativt. Och sen blir slutresultatet säkert också konstnärligt, eller hur, Anna? Någon i panelen som vill säga något? Väldigt, väldigt kort då. Jag tror också att jag ser en stor potential i att öppna data. Därför att då kommer alltså folk att kunna kanalisera sin åsikt. När urkassskola.se, som är baserad på skoldata, blir en webbsajt som har kanske 100 000 besökare som bosätter sig efter var det finns dåliga skolor. Alternativt var det finns bra skolor snarare, det är mer logiskt. Där tror jag också kan driva utveckling. Och då kan man kanalisera samtalet att man får olika webbsajter som driver publikt samtal som driver vidare. Den är ledig, domänen. Ja, visst. Ja, du är på G här. Jag tror att det finns en sån sajt, i alla fall för högskolevärlden, ja, som faktiskt rejtar. Jag tror alltså att successivt får vi informationstjänster som individuella drar igång. Och jag tror faktiskt, och nu känner jag mig lite så här Per Albin-aktig här då, men jag tror faktiskt att det här kan vara en ny era för civilsamhälle och folkrörelser. Därför att när till exempel saker händer i samhället, då är alltid civilsamhället i efterhand. Men har man till exempel data och så vidare, då kan ju folkrörelser eller civilsamhälleorganisationer anställa folk som bara kollar den här datan. Så här är ju ett problem. Varför kostar hemtjänsten så här lite i den här kommunen och så här mycket i en annan kommun? Så jag tror vi kan få en helt... Där kan man också kanalisera folkviljan framåt. Det kanske inte är så hippt med ordet folkrörelse, men jag vill ändå säga... Du vill ändå slå ett slag för folkrörelserna. Bra. I pausen så fick vi en fråga utav en i publiken som kom fram och sa så här, men vilken roll ska vi som tekniker ha i förhållande till internet och internets framtid? Och hur ska det fungera? Vi brottades lite mer så där internt här med de som stod runt om mig. Men jag skulle jättegärna vilja att ni också delgav resten av publiken de tankarna. Och jag tror det var Gustav. Jag kan säga vad jag sa då. Alltså, ja, men alla mänsklighetens samlade kompetenser krävs för att vi ska skapa en vettig framtid. Givetvis behöver vi tekniker som kan programmera de tekniska lösningarna. Men en teknisk lösning är meningslös på internet om vi inte har kommunikatörer som kan sprida information även i mjukvaran. För vad internet är egentligen ett stort hive mind, som man kallar det, ett stort ansluten hjärna där våra hjärnor sitter ihop i någon form av stor hjärna. Och det främsta kommunikationssättet där är mänsklig kommunikation. Och det har väldigt mycket att göra med känslor. De YouTube-klippen som sprids, det är de som väcker känslor. Givetvis behöver man tekniska plattformar så man kan sprida YouTube-klipp också. Men det är föreningen mellan det mänskliga och det tekniska som utvecklingen skapas. Lite kort. Och här återkommer också till hur vi organiserar information. Jag är helt övertygad att 80% av all forskning som sker, där har redan folk kommit på. Där att folk är för lata och leta i forskningsdatabaserna. Och... Så att... Så vi... Borde vara fria. Ja, det borde vara fria. Precis. Ja, just det. Det var poäng. Men då menar jag att i det då, när vi gör det, att den här kunskapsförmågan att hantera kunskap tror jag är en enorm utmaning. Det tekniska har större roll än de här apparna där, det kommer av sig själv. Det kommer alltid finnas människor som sysslar med det. Men jag tror att hantera kunskap är en av samhällets största utmaningar. Anna först och Anna sen. Hur det här passar in helt i sammanhanget. Men jag tänker när jag är ute och pratar så tror jag ofta att jag får prata för att jag kan visa på exempel och riktiga case och någonting som faktiskt har involverat människor med en lösning på något sätt. Och jag kan tycka så att vi står och vi är teoretiska och vi ska tycka till. Men det är, om vi kunde då lite det här som vi pratar med öppen data. Vi ser Stockholm som ett bra exempel. De är ju, säger så här, vi kommer ju bli utmanade i de uppgifterna som vi utför som en stad och kommun. Ska det ligga på någon annan? Ska det ligga på privat sektor eller vart ska det ligga någonstans? Jag menar, vägen dit är ju väldigt svår att bestämma bara genom att vara teoretiska.
Och jag tror att vi ska in mer i, jag tycker Sverige är ett ingenjörsland och ett tjänstemansland. Och jag tycker att vi ska lära oss mer att prototypa lite mer på riktiga människor, på riktiga företeelser, men kanske i mindre skala. Mm. Och därigenom få information och säga, äh, men det här var ju inget bra, nu gör vi så här istället. Mm. Och då tror jag att det här samtalet kan bli mycket mer viktigt, för då kan folk tycka någonting om det och man har faktiska resultat. Mm. Det... Anna först och Jan sen. Jag skulle egentligen svara på den förra frågan, men bara som en liten replik. Jag håller verkligen med om det, och det, jag tror att den trend som väldigt mycket går när det gäller utveckling av offentlig sektorn nu är, bygg inte jättestort, bygg good enough, lagom, testa. Tekniken som du köper idag för att göra någonting, eller en förändring du ska göra, kommer inte ha tillräckligt mogna människor och inte tillräckligt mogen teknik. Så gör lagom mycket, utvärdera det, lär dig av det och vänta lite med det stora köpet, den stora förändringen. För du kan inte göra de stora förändringarna, du har inte människor med dig och du har inte rätt teknik. Vi pratar om teknik som om det är en mogen marknad. Det är det mest omogna vi har att förhålla oss till. För att prata om min dator och min telefon, det är jätteomoget. Och jag är också omogen ibland. Men det jag skulle svara på var den första frågan. Och jag tyckte först att den var jättedum. Jag menar, vadå, tekniker är väl också människor? Alla är vi, precis som Gustav sa, vi är del i det här. Men sen kommer på att den kanske inte var så korkad, utan det är ju faktiskt lite av det vi ser av samhällsutvecklingen, det här med mognaden, där faktiskt teknikerna lite oförskyllt har fått väldigt mycket skit i organisationer och kopplat till internets framväxt, därför att det är rätt mycket, nu kommer säkert många säga emot mig, men det är en ganska stark driven teknikutveckling vi har haft de sista 30 åren. Och det är ju en väldigt relevant fråga att ställa sig. När man nu har drivit så mycket och gjort så mycket, och så börjar resten av världen komma ifatt och bli mogen. Vad är då min roll? Ska jag fortsätta driva? Nu börjar de ta över, och vem driver? Och jag är alltid inne på att det krävs två för att dansa tango. Men jag är också inne på att det här rackiga internet vi har kommer också kräva eldsjälar, galningar, drivna tekniker, folk som vill någonting, duktiga informatörer, folk som står för en utveckling, entreprenörer. Så ja, är man en innovativ tekniker så finns det mycket att innovera kopplat till internet. Så det går att fortsätta i de gamla hjulspåren, även om världen nu börjar bli mer jämlik. Så det var mitt svar. Jan. Jag ser så här också att om jag tittar 20-30 år framåt, då har vi stora utmaningar. Då måste vi också matcha det med stora lösningar och tänka stort. För om man ser en abstraktionstrappa, teori, metod, verktyg, implementering. Så när det gäller debatten om internet och teknik, så då är vi alltid att snuppa mellan implementering, verktyg, implementering och verktyg. Det är ungefär som ett plan som aldrig lämnar landningsbanan eller startbanan. Det blir rätt mycket skog på slutändan. Och så att det är viktigt då att man ser den stora utmaningen och matchar det med stora idéer. Det är så vi har fört det här samhället vidare. Sen har vi med människor att göra. En modern hårddisk håller 400 000 timmar. Det är den byggd för. Tekniken kommer att fixa sig. Jag jobbar med människor som packar ihop var 40:e timme. Va? Så, men det säger alltså att människan är ett svårt djur att hantera. Och när man då ser ett samhälle under evolution, så tror jag att man ska se mycket på den mänskliga biten och större än att ställa sig helt blind på tekniken. För det tror jag kommer att fixa sig. Jag skulle vilja anknyta det här till det som jag också jobbar med företagandet och näringsliv, både stort och smått. För du sa det här med att man fastnar nere i verktyg och implementation. Och det beror delvis på att steget traditionellt mellan strategiska beslut och implementation har varit så långt. Man upptäckte under 90-talet att teknisk utveckling kan man faktiskt använda sig av iterativa, alltså cirkulära upprepande processer där man testar och lär sig och testar och lär sig. Och det är så mycket av mjukvara idag utvecklas. När Facebook ska sätta in en ny knapp, då testar de den en grön på 10 000 människor slumpmässiga och en röd på 10 000 slumpmässiga människor. Och sen ser de efter över 1000 variabler vilken funkar bäst. Och så bara, ah, det var den gröna knappen, nu kör vi på en grön knapp. Så du kan alltså metodiskt experimentera och mäta fram vad som är de bästa tekniska lösningarna. Men detta tar ju nu egentligen de senaste åren har tagit ett steg till. Och det är att vi har blivit så bra på att mäta och förstå att vi kan ta strategiska beslut genom en experimentell modell.
finns en rörelse i Silicon Valley som kallas Lean Startup, som är vad mycket av managementmetodik ser ut i Kalifornien och inom startupvärlden idag, som egentligen ställer hela 100 år av managementforskning på sin ända. För att planera, att skapa en strategi, planera, utveckla, genomföra, lansera är idag inte längre en effektiv metod. För du kan gå från strategiska teorier till små experiment som du kan testa på verkliga människor och lära dig på väldigt kort tid. Så ja, vi behöver komma längre upp och prata om de strategiska frågorna. Men det blir lättare att prata om de strategiska frågorna genom att vi kan använda oss av teknik för att experimentera kring strategi. Vi kan testa det. Ja, vi kan testa. Och det skulle jag vilja se inom staten. Herregud! Och det handlar ju om att anamma misslyckandet. Misslyckandet som en del i en läroprocess. Som klassisk vetenskapsteori går ut på. Jag har en teori. Jag formar en hypotes. Jag skapar ett experiment för att bevisa eller motbevisa denna teori. Eller denna hypotes. Och sen så genomför jag experimentet. Varför, om vi nu hävdar att sänka arbetsgivaravgiften för ungdomar skapar jobb. Varför testar vi den inte i 20 kommuner? Och jämför det med 20 kommuner där vi inte testade det. Och sen så ser vi över 1 eller 3 år vilket som funkade bäst. Mm. Alexander? Jag fyller på lite det de säger här tidigare. Från Vinnova perspektiv så till vardags så jobbar jag med att stödja IT-lösningar helt enkelt. Och problemet är väldigt sällan det tekniska, utan problemet är att försöka lyfta det här och försöka få ett människocentrerat perspektiv på det hela. Och det har vi jobbat med ganska många år och fördelat ut en hel del pengar på det, och det har varit ett stort fokus. Men det är ju någonstans så kräver det också de incitamenten. Vi har varit tvungna att spesa separata budgetar för att man ska använda en sån här metodik, ställa krav på det, ställa krav på att man ska engagera människor i de här utvecklingsprojekten. Då har jag en fråga direkt till Vinnova. Ja, varsågod. För att ja, våra startups jobbar efter en sån här metodik. Så som i den här, det finns en bok som heter Lean Startup, och där formuleras vad är en startup? Och då är formuleringen någonting i stil med an institution designed to create a service or product in conditions of extreme uncertainty. Det är alltså man ska utveckla, lösa ett problem, och man har egentligen inte en aning om hur det ska gå till. Så det största problemet är, vad ska vi göra? Inte hur vi ska göra det. Och jag skulle hävda att den beskrivningen passar Vinnova. För ni har faktiskt inte en jädra aning om vad det är ni ska göra för att skapa innovation. Alltså bör ni applicera en experimentell startup-metodik på er organisation för att lära er hur ska man egentligen stödja innovation. Jag tror att Anna kan inte jag få fylla på den då från det här småföretagarperspektivet? Och Vinnova i all ära och pengar, så kan jag säga att jag har en gång fyllt i en Vinnova-ansökan om pengar. Och jag säger, vi gör det aldrig mer. För det tog så lång tid, den var så komplex och jag förstod ingenting. Och ändå jag är ingenjör, ekonom och har ju levt några år i fall. Men jag är med på ditt där. Alltså, ni har ju någonting att ge, men hela liksom metodiken i det här gränssnittet mellan er och vi och småföretagare, det funkar inte. Och jag skulle vilja säga att många av mina kollegor säger så här, Vinnova eller någon annan myndighet, vi skiter EU. I dem. Ja, till jag exempel tänker att Alexander kan nog inte ta ansvar för allt detta. Det är en jättebra fråga. Då får jag passa på att lägga till en cliffhanger här till alla som vill hänga med till eftermiddagen. För då lämnar jag svaret på de här sakerna. Ja, vad härligt. Jan, varsågod. Det var bra att du sa det. För jag skulle säga just det Bambusers nytillkomna tittare. Att vår digitala labilism fortsätter på eftermiddagen. Ja, precis. Men till Alexander. Jag menar, vi måste ju också se att som myndighet är man ju beroende av de idéerna som kommer in. Man är ju inte bättre när det gäller hur man ser... Så det är ju egentligen en uppmaning till folk att ta sina bästa tankegods och komma till er. För jag projekt blir ju inte bättre än där folk så att säga ansöker. Nej, visst är det så. Men jag tror det missas jättemycket det där. Att det finns egentligen en uppdelad värld i Sverige. Där. Jag kan säga jättemycket om det. Eftermiddagen. Det är lite eftermiddagen. Och det som vi gör nu på Vinnova är att vi ser över de här nya andra typer av andra möjligheter egentligen till att få finansiering. Vi har precis lanserat ett nytt program som handlar om öppen innovation. Och där tar vi ett antal steg liksom.
Så kan jag säga. Jag skulle vilja ta in ett nytt perspektiv som handlar om de här frågan om visioner, men också lyfta frågan kring vad ska man kalla det, dilemmat på internet, avsaknaden av styrning och så staten som har traditionellt styrt. Och det har en fråga kring vilka värden ska internet ha, och det blir väldigt svårt om det inte finns någon som styr detta kalas. Om 20 år kanske det är annorlunda. Ja. Men då ska vi också veta vad som har hänt när man har haft styrd innovation. Giljotinen. Det är ju politiskt. Den är väldigt styrd. Effektiv. Ja, det är en styrd innovation. Fritt tänkande, gasolgrill, ölburk. Va? Alltså jag försöker, det är väldigt svårt att kommendera innovation. Och gör man det så kan det leda till saker som inte alltid är så bra då. Då svarar ju du på den frågan vilka värden som internet behöver, om tanken med internet, om syftet med internet är att det ska vara en plats för innovation. Det blir ju också ett öppet och tillåtande internet. Eller? Ja, precis. Jag tror att det är faktiskt rätt unikt att vi har ett samtalsrum på den här civilisationen. Från att vi börjar utöva våld mot varandra fram till idag har vi tryckt ner åsikter. Det är i princip vad jag sysslar med de sista 400 000 åren. Och gjort det rätt bra faktiskt. Men jag tror att internet är unikt när det gäller det här. Och det öppna internet, och det står i Sverige fast att stödja det öppna och dynamiska internet. Ja? Ja. Jag gillar inte det med värderingar. Nej. Utveckla. Nej, men ofta när man pratar om värderingar så pratar man om den här gamla platonska idén om en idé som existerar oberoende av mänsklighet. Ofta när man pratar om värderingar så pratar man om de här okränkliga orden som inte går att tolkas på mer än ett sätt. Hela den amerikanska landet, hela den amerikanska konstitutionen är grundad på den här puritanska idén om vissa absoluta värden de råkar använda då. Liberty and pursuit of happiness. Som är så här, hitta på ord som vi har hittat på, och frihet kan betyda en sak för en libertariansk amerikan, och frihet betyder en helt annan sak för en socialliberal svensk som faktiskt tycker att man måste ha hälsa och utbildning för att kunna utöva frihet. Så att använda ett ord som fri och sätta det här är vår värdering, det betyder ingenting, för det är bara ett påhittat ord som alla har olika idéer om. Vi behöver konversationer, vi behöver öppna konversationer och fortsätta konversera. Vi ska inte ha något svar. Det är inte svar det går ut på. Du har två stycken som står bakom dig och som nästan hugger dig. Nej, inte. Jag är glad när jag ser Gustavs passion. För du vet ju att det här samhället kommer att rulla vidare. Jag har alltid försökt liksom vara lite frispråk, och det är bra. Däremot känner jag spontant som en äldre människa att teckenspråk blir väldigt svårt i e-postbrev. Så jag menar, vi har ju de här orden vi har. Vi kommunicerar på det sättet vi skriver. Jo, men det jag menar är, vi sitter ju med det. Det är ju det interface vi har mot varann. Så att, men det jag ser med internet är att allting är liksom kastas upp och omvärderas. Jag ser mycket med det de närmaste decennierna. Anna? Nej, jag tycker det är en jättespännande fråga, därför att det är ju precis som ni är inne på. Vi kan ju inte säga vilka värderingar vi ska ha på internet. Vi får ju de värderingar som vi själva lever. Det blir ju liksom, vi är ju summan av oss själva någonstans. Men vad frågan också lite djupare pekar på är ju hur styr vi, hur hanterar vi den här förändringsresan med ansvar, med maktutövande, med möjligheter. Och jag kan väl bara säga som föregående talare, ja, det samtalet behöver preciseras, det behöver formuleras och preciseras och alltid hållas levande. Det samtalet kan inte styra, men det kan hjälpa oss att sätta ord på en utveckling, och jag tror i bitar att den utvecklingen kommer vara ganska traumatisk för oss, därför att det är stora förändringsresor som inte alltid ser när vi är i dem. Jag tror också det gäller, Gustav har gjort en bra insats idag, det ska jag tacka. Bäste bror. Jo, för att den här moraliska debatten är väldigt viktig. Jag var en liten grabb. Då fanns det jättemycket barn som var mongloida lite här och var. En i varje postnummer. Sen ville man visa respekt. Man döpte om dem till Down syndrom. Och sen försvann de när fostervattenprov kom. Sen såg man dem aldrig mer. Någonting som vi aldrig har diskuterat. En moralisk debatt som bara försvann. Samma sak med internet. Att vi måste se, vad vill vi göra med det här? Vad är kraften med det? Och vart driver det? Och det tror jag också när Alexander är inne på den här mänskliga dimensionen. Att vi liksom sätter det i en mänsklig kontext. Vad vill vi? Vilket samhälle vill vi ha?
Och det tror jag är en mycket stor vikt av där vi ska lägga tankearbete. Anna? Ja, jag tänkte det här mänskliga aspekten och hur man skapar vidare. Jag har en sån här traditionell ingenjörsbana som programmerare, det var Ericsson och det var konsult och dört och det. Och någonstans för 10 år sedan tänkte jag att det här tycker jag är ganska tråkigt och nu lägger jag av. Men så hamnade jag utav en händelse i den här mobilbranschen. Och då visade det sig att i den branschen, där finns det bara unga killar. Alltså att alla var 24 år. Och jag var ungefär 20 år äldre. Jag måste säga, sen jag liksom flyttade dit så tänker jag ibland så här, jäklar vad jag har varit lyckligt lottad som då 40-årig ingenjör. Och få jobba med de här människorna som har helt nya tankesätt. Som det skiljer sig mellan om det är en generation där. Men å andra sidan har jag mycket erfarenhet som jag kan dela med mig. Och det blir såna kanonsamarbeten i den här clashen. Den är inte alltid smärtfri. Men i slutändan så blir den så där fantastisk. Så jag måste säga att de senaste åren tycker jag har varit de bästa åren i teknik i mitt liv. För att det är så mycket bra människor och det blandas. Och det är absolut en väg framåt att tänka om. Gustav? Jag funderar på det här hur... Kommer tillbaka med teknik och med kommunikation och roller. Att när inte vem som helst kunde kommunicera med vem som helst. Där kommunikation på större skala var begränsat till ett visst antal källor som hade makten att kommunicera. Då får du en beslutsordning som bestämmer vad som kommuniceras. Det blir väldigt genomtänkta budskap. Vad vi har fått en tillväxt av när vi låter vem som helst kommunicera, det är att kommunicera känslor. För organisationer och strukturer har aldrig kommunicerat känslor. En vän till mig, Julia, som startade Ung Cancer förra året, släppte ett videoklipp i höstas som på 3 dygn fick 150 000 views här i Sverige. Som handlar om att det är okej att känna. Jag såg henne föreläsa igår. Och hon visade det här klippet. Och vi sitter 70 pers tillsammans. Och alla gråter. Och det har det inte funnits ett utrymme för. Att få sitta hemma och få någonting levererat till dig. Som inte är genomtänkt. Som inte är en kreativt producerad produkt. Med syfte att sälja någonting. Utan som bygger på att jag känner det här. Jag är rädd. Jag är ledsen. Och jag vill att vi ska kunna prata om att livet inte bara är att lyckas med saker. Och det ger mig ett sånt otroligt hopp till internet. För att vi har aldrig tidigare haft en så effektiv form att förmedla känslor till varandra. Nej, jag känner att där borde vi ju sluta. Du är ju liksom, du har ju gjort avslutningen där. Vilka möjligheter. Och jag tror faktiskt att vi avslutar sändningen för förmiddagen här. Och vi kommer tillbaka 13:30 med en seminarium kring öppen data. Och då är Jan även talare. Och Erik som sitter här ute i publiken. Jag vet inte om Alexander ska prata på eftermiddagen också. Jag är ganska övertygad om det. För ni kommer få alla svar på vad Vinnova kommer att göra för innovation i Sverige. Så jag rekommenderar faktiskt att ni hänger kvar. Tack så jättemycket. Jag vill tacka så jättemycket till panelen. Jag har ju tackgåvor till och med. Tack så jättemycket. Tack. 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 Och tack. Ja, vi har öppnat för ett samtal. Vi hoppas att det samtal fortsätter på internet, på många arenor, med många fler som ingår i samtalet. Tack så jättemycket för idag. Tack.